Och vinna 100 000 i konkurrensen här, det var helt fantastiskt. Ja, det var otroligt. Kanske fjolårets höjdpunkt. Mm. Pengarna brukar vi till att lage lavterskeltilbud till alla jentene. Och med det menar vi att vi alltså vi ska delta på en träningsleir för exempel där vi ska bruka cirka halvparten där det inte kostar någonting att vara med. Där vi bor på hotell och vi spiser gott och vi tränar på goda faciliteter en helg som gör att vi både utvecklas sportsligt, får tränat gott men inte minst fått ta vare på miljön och det sociala i laget. Så med ett lavterskeltilbud så blir alla sammen med. Det kostar ingenting och det är det vi ska bruka pengarna här till. Och så sørge för att vi lager aktivitet för alla jentene.